What the? Oh, det blir helt tråkigt. Oh my god. Kevin! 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 Oh, yes, hva som er død? Spring! Kevin kommer! Kevin kommer! What the? No, what the fuck? Jeg hopper inn i her! Dør man? Nei! Vi tar bort her! Åh, de er så der! Hva er det? Åh, det er alle de gamle våpene! Det var veldig få åpen her. Ja, det er noen gamle som har forsvunnet bare her! Alle, de er mask her! Man kan døde folk! Man kan døde folk! Var? Låter! Var är jag? Oh my god, vad häftigt! Det var ju ni! Var är ni? Du, vem var är du? Jag är typ här vid en bord. Kolla, det här är jag! Kan du se mig? Rune här! Var? Ja, där! Är det där du? Ja, det är jag! Jag slår på dig nu! Ja, det är jag! Alltså, vad är det här för något? Man ska nog inte hoppa. Jag vet. Alla vill... Vissa, alltså, vissa vill ha svärdet. Vissa. Det är noobs. Jag som är OP. Åh, oh, kolla Ludvig! Men det nämner på hur många som slår det ska komma tillbaka. Det där är du, Felix, jag slår på nu. Ja, det är jag. Vad fan, vem är han? Jag dansar. Jag med. Jag ska fan lägga upp det för att jävla... Alltså, vad händer där? Vad shit händer? Alltså jag kommer få så himla många views och like på den här på TikTok. Hörrni, kolla! Hörrni, vad är det som händer med marken? Då. Åh, hörrni! Bra, bra! Boom! Den har kommit nu. Hörrni, vad är det som händer? Det bästa livet.
Det är ju hemskt! Tilt, det heter fortfarande Tilted Towers. Den borde heta till Burn Tittle. Borde den heta... Ja, nice! Burn Tittle! Ska man bara eliminata alla nu, eller? Tilted is gone. Ja. Tilted, alltså Rip Tilted. Så jävla Rip Tilted. Alltså... Jag mö. Men Grizzly Grove kanske har kommit tillbaka nu. Kom nog. Alltså hörni, lyssna på mig.